Tjubo, välkomna ska ni vara till en helt ny video här på kanalen. Reagerar på era lag är tillbaka i den här videon. Men den här gången så gör vi det helt annorlunda. Det är så att jag kommer ha massa på Discord. Och jag kommer snacka med mina tittare genom Discord. Mina tittare kommer visa sitt lag på Discord. Och vi kommer sitta och diskutera laget tillsammans. Och komma fram till ett bättre resultat. Om ni tycker om det här konceptet mer än vad ni gillar de här när jag sitter själv och kollar på Twitter-lag. Så lämna en like, kommentera i kommentarsfältet ifall ni vill ha mer såna här. Och vidare det här på min livestream på Twitch. Gå in och följ med där om ni vill delta i framtiden. I alla fall innan vi börjar reagera på det här lag så kollar vi på lite reklam först. Är du trött på att möta helt sjuka lag som är så mycket bättre än dig? Gå in då på U7Buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd kod RAMI för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. All right, låt oss börja med Andrelo. Jag tror det här är André. Hallå? Ja, tja. Okej. Vi har ett litet... What the fuck är det här för lag? Någon som vill köpa 10 000. Jag försöker tänka här vad fan du kan göra med det här laget. Ja, no, van besöker inte toppen alltså. Är han inte bra? Alltså jag hade ju sagt skaffa Cancelo i så fall. Eller Walker, ja, skaffa Kyle Walker högerback. 170k på en högerback. Du har ju spenderat 200k på en mittback så... Jag köpte han på lektionen. För 120, 119. Och du kan inte betala 30k mer för att få en bättre mitt högerback. Jo. Två, vad gör Bruno Fernandes där? Goretzka, jag ser det. Oh. Men jag vet inte, jag funderar på att sälja Ronaldinho för kolla, jag måste kunna köra Bruno som Cam. Nej, du måste du inte. Han är sämst som centimeter. Han är lika sämst som Cam också. Jag hade sagt Bruno out. Okej, okay, kolla. Alltså jag letar överallt. Alltså ska jag köra De Bruyne? De Bruyne? Okej, kolla. Gå tillbaks. De Bruyne, centimeter. Du har kvar Goretzka CDM om du vill. Och sen Ronaldinho, gillar du inte Ronaldinho? Jag är osäker alltså. Okej, få ut honom. Hur mycket köpte han för? 1,3. 1,3 goddamn miljoner för hans baby. Sälj han. Och så köper du... Chatten, hjälp. Ja, oh, Mbappé. Vad tycker du om Mbappé? Nej, han har Haaland. Chatten, han har Haaland. Han behöver en Cam. Okej, Neymar. Han får ingen kemi. Det var inget. Jo, vänta. Jag skulle kunna bort med Sterling. In med Messi. Köpa Renatos Wants to Watch. Precis sen... det jag tänkte. Wow, du läste av mina tankar. Kör på det. Nej, det är sant. Messi, Renato och sen typ Hakimi. Där har vi det. Har du köpt Haaland eller har du packat han? Packat. Visa. I'm fucking done. Har du packat money? I'm fucking done. Hur? Tack så mycket för att du joinade och ville dela ditt lag. Som sagt, den Messi, Neymar, Renato, Hakimi. Bang, värsting upgrade. Tack så mycket för proffshjälpen. Varsågod, ha det så bra. Har vi Baran? Oh my god. Jag vill ta in Baran. Kan du reagera på mitt lag? Okej då, då gör jag väl det då. Jalla, Baran, du har 250k. Låt mig se ditt lag. Vem har du sålt? Du har sålt alla typ. What the fuck är Asensio där? Vad håller du på med? Jag tänker Dembélé där. Dembélé ger länk till Kimpembe. Men Kimpembe har redan full kemi. Ja, men det är för han har tränare. Jag ska använda en annan tränare. Varför då? För att De Jong ska få en kemi. Ja, men om du lägger in Dembélé får De Jong full kemi. Eller? Okej, så lyssna här. Dembélé. Okej, och din jävla De Bruyne då? Ska inte han in? In med trapp. Ska inte De Bruyne gå in? Ja, easy. Okej, trapp. Eller De Bruyne. Jag tycker du borde starta med De Bruyne. Men det är svårt att länka han. Det finns inga Premier League. Mm. Kolla, om man lägger in Dembélé här. Okej. Jaha, De Jong är inte full kemi. Jag bara. Jag ljög för dig. Dembélé och Kevin. Varann center back istället för... Nej. Kanske varann mitt bak. Men jag gillar Klosterman också. Det är helt okej lag ändå. Han kommer få upgrade. Ja, han kommer få upgrade. Han kommer bli 8 igen. Det är bra. Funkar. Och Kesti också. Om de vinner mot 3. Ja, det tvekar jag på att de gör. Ja, jag med. Det är ändå mycket coins alltså. Kanske Leos in form. Han kostar så mycket. På riktigt. Ja. 60-50. 50k kanske. Nej, jag gillar laget annars. Inte så mycket. Den är skön. De Bruyne, försök få in De Bruyne, annars det är chill. Right. Då ska jag lyssna på råden. Varsågod min elev. Isak, han är Arsenal-fanboys. Isak är Arsenal-fan. Hallå? Tjena. Tjenare Isak. Tjenare du där. Jag är här, ja. Hur mår du? Var kommer du ifrån? Jag kom från Stockholm. Stockholm? Vi har en stockholmare i chatten här. Jag ser. Okej, okay, så här är ditt lag alltså. Okej, får jag fråga dig? Vänta, hur gammal är du? Mm. Jag är 12. Du är 12, du har mörkare röst än min farsa. Mm. Okej, du har 140k. Ja, om han är tradable. Han också. Vilka är tradable? Tomori, Varane, Mainan och... Okej. Alla möjliga. Jag fattar dig. Vad tycker du om Anthony? Anthony, ja, han funkar.
Han är okej. Han är okej. Så Reece James har bara 81 pace dock. Gillar du han? Om han är beast, han är stark. Mm, han är stark, okej. Okay. Så vad skulle du säga om... alltså de enda två riktigt, inte riktigt svaga, men de lite mer svagare länkarna skulle jag säga är Bruno, oh, James, exakt. Kanske Anthony, men jag har hört att Anthony är bra, så jag låter den slida. Han är sämst. Han är sämst, kasta ut honom. Vänta, du är Arsenal-fan? Ja. Oh. Let's go, man! Vad annars, det finns inget annat. Exakt, säg till dem, hej, säg jag om ditt favoritlag leder i Premier League. Ja. Vilka, hur många kan säga det i chatten? Inte många. Det finns ju inget lag som heter Spurs. De spelar i andra ligan. Precis. Liksom, du har inga defensiva i ditt lag, känner jag här. Nej, jag vet. Kan du kolla på han där, Champions League-spelaren? Vad heter han? Okej, han har ändå bra försvar, alltså. Okej, han funkar sig det. Mm-hmm. Okej, så jag antar att du kör 4-2-3-1 in game. Ja, jag har inte fixat. Jag har precis fixat mitt lag, så jag har inte fixat in game statsen. Okej. Så jag skulle säga, Bruno ut. Du har 137k. En bra Premier League eller Serie A CDM. Kanté är lite dyr, så jag tror inte han är värd de coinsen. Folk skriver Barella i min chatt. Men Barella är ingen defensiv direkt. Men han funkar som CDM. Ja, jag kan sätta en skugga. Kör du på PS5? Ja. Okej, du har lengthy. Det är därför du gillar James. Han är lengthy. Zago eller vad han heter? Ja, jag sålde han precis. Ja, vad tyckte du om honom? Ja, jag spelade med honom. Jag tyckte han var bra. Det var bara att jag ville ha pengarna. Sluta spamma 3-1! Men om du gillar honom, du kan köpa tillbaka honom. Mm. Eller, så kan du testa Barella. Du kan testa, jag ska säga Alan. Ja. Varför skrattar du? Är han verkligen bra? Det är Alan vi snackar om. Klart som fan att han är bra. Ja, jag fixar. Mm. Eller så kan du köra typ Kanté om du vill, om du har råd, om du kan. Två ska du, bro. Jag ska bara prata med min vän här. Chatten, om ni spammar 3-1 en gång. Ja, jag gillar ditt lag annars, alltså. Det är ett nice lag. Men som sagt, det är CDM. Kanske en ny högerback om du gillar James, ha kvar honom. Men annars har jag inte mycket mer att säga om det här laget. Har du några sista ord till chatten eller till de som kollar på YouTube-videon? De som inte subbar på YouTube, ni har gjort bort det för mycket. Kom igen, jag älskar den här killen. Du fucking goat, du maskin, Isak. Tack samma. My man, ha det så bra, ta hand om dig. Ha det grymt, hörs. Det är samma, ha det så bra. Vi kör Dario. Yo! Rami. Hej. Yo. Vad händer, bro, hur mår du? Jag mår bra, tack själv. Hur mår du? Jo, jag mår jättebra, tack. Hur gör man så att jag ska visa lag? Tycker jag vad du vill, bro. Tryck på dela din skärm, kan du göra det? Vart? Det låter fett söt. Okej, så det där är ditt lag? Ja. Oh. Fan, har du bättre lag än mig, typ? Shit. Bro, har du packat Vinny? Ja. Har du packat Kate också? Ja. Men inte den där hero-packen, jag hann inte. Du hann inte. Ja, men jag packade han ur ett 100k-pack. Vinny och Kate. Okej. Saliba då, vad tycker du om Saliba? Han är sjuk. Han är sjuk, visst. Han är världens bästa mittback. Hej, vänta, vilket lag håller du på? Arsenal, på grund av Thierry Henry. Och Barca på grund av Messi. Ah, är det Messi din favoritspelare genom tiderna? Såklart. Mm, helt rätt. Okej, jag gillar ditt lag. Jag hade sagt så här, nästa upgrade i det här laget hade jag satsat på typ kanske Kovacic. Eller Jesus Navas för att han är svag. Eller Jordi Alba. Det var 3 upgrades att jobba med. Men annars ser laget ändå helt okej ut. Jag har bara 4k, därför. Ja, ingen fara. Spelar du Rivals? Ja, men jag körde en för champs. Det gick inte bra. Mm, vad fick du? Om du vill säga. Du behöver inte säga om du inte vill. Det är bättre än FIFA. Jag fick typ 7 eller något. Okej, det är bättre än hälften. 90% av alla som är i min chatt just nu. De brukar få typ max 5-4 vinster. Vill du se mina byten? Dina byten? Ja, visa dina byten. Let's go. Oh, Ben Yedder in form! Varför spelar du inte med? Har du packat han i vad? Jag kommer inte ihåg, men det var untradeable. Men okej, Ben Yedder, jag hade startat med Ben Yedder. Du kan ändå få in han i ett lag. Vänder Leonardo? Eller Leonard menar jag. Hallå. Vänder, jag hör dig. Okej, Tom. Hallå. Hallå. Hör du mig? Jag hör dig. Var kommer du ifrån? Malmö. Malmö? Aj. Okej. Här har vi en lag, Abbo. Okej. Det är helt okej, jag kan sälja en Mbappe. Jag tycker att han är så bra. Bro, har du fått coinsen, bro? Jag har ingen annan, jag har tradat. Mm, han har tradat, okej. Varför Diaby av alla höger yttrar då? Kolla hans lag, behöver du hjälp med ditt lag? Alltså, ja. Du kom hit med bara flexa, erkänn. Nej. Mm, okej, men jag ska nog sälja han här. Han är ganska shit. Mbappe? Ja.
Okej, okay, köp Haaland. Haaland är ändå clear. Nej, Haaland också shit. Bro, har du kanske tänkt att kanske är du som är shit? Rami, ta lugnt. Okej, okay, okej. Okay. Sorry, sorry. Diaby av alla. Varför just Diaby? Han är snabb. Han är snabb. Tänk dig, du har en snabb bil, men den tar dig inte dit du vill, tror du? Men han tar mig dit jag vill. Han tar dig dit du vill? Ja, 3-1. Det är där han vill ta mig. Är du fucking United-fan? Han är fucking United-fan. Vet du vad? Vi ligger etta i ligan, hur känns det? Okej, okay, ta det lugnt. Alltså, all right. Du blir smattrad av oss. Han vill inte ha the smoke, chatten. Det är lugnt. Vad är Neymar? Jag ska ha Neymar. Okej, okay, kör med Neymar. Nej. Där har vi riktiga jätten. Okej, Messi då? Vad tycker du om han? Ska jag ta in Messi också? Varför inte? Du kan få Messi och Neymar för Mbappés pris. Han är ganska långsam, han är ju. Det var trevligt att snacka med dig, bror. Jag kan inte hjälpa dig med ditt sjuka lag, alltså. Du har för galet lag. Okej, okay, ha det bra. Ta hand om dig. 3-1. Fuck you. Hallå? Narafi! Varför är det bara United-fans som följer mig? Varför är det bara United-fans som följer mig? Jag vet. What's coming på Companion Web App? Ta din tid, Vicky. Ta din tid. Men är det inte du, Vicky, som sa... Ja, det är han här. Va? Det är du, din jävel, eller hur? Va? Du vet vem du är. Jag vet vem jag är. Jo, det är... Du är Viktors bror. Bror? Ja, du är Viktors lille store bror, lillebror. Fan vet jag. Hur gammal är du? 15. Du är 15, så du är hans lillebror. Okej. Okay. Men vill du ha screenshot? Jättegärna. Så jag kan se ett lag. Oj! Bang, thoughts. Bang, thoughts. Bang, vänta, chilla. Jag håller på att ansluta. Okej, det här är idag, tror du. Hallå, Saliba. Han vet att Saliba är världens bästa mittback. Let's go. Vad gör du? Gå in till Quicksort Recovery och hämta tillbaka honom. Vad gör du? Han har Ramsdale också. Exposed. Okej, okay. Lägg in midgeten Martina som är 1,30. Lägg till Mendy som Ramsdale är bättre. Instant upgrade. Jag visste inte att jag hade dem. Instant upgrade. Martinez är fortfarande en midget, okej? Okay? Och vi var med 3-1. Och han är en midget. Till och med jag är längre än han. Ja, och han är bättre än dig på fotboll. Fan. Han är inte bättre än mig på fotboll. Är du proffs? Ja. Han spelar för the biggest club in the world. Like, jag hade spelat för ännu bigger club in the world. Logik, hallå? Ha? Thoughts? Jag tycker thoughts är att ta ut United-spelarna. Det är min thoughts. Okej, helt ärligt. Okej, okay. Du behöver en bättre mittback. Okej, okay, låt oss vara helt ärliga. Okay. Till och med Saliba, jag hade sagt, byt ut Saliba. Okay. Du behöver bättre högerback. Varför alla Rashford? Han är beast. Nej. För att han är clear att söka. Nej, absolut inte. Men jag har lite spelare som ska säljas här, så jag har lite mer coins. Gå tillbaka till din pressplace, jag måste säga det där igen. Varför har du 400 stycken Bynäs för? Han är bra. Få trade med. Okej. Jag har sagt Edin Militao. Nej. Mitt back. Edin Militao. Aj. Mm. Aj, så. Där har vi Edin Militao. Högerback. Hakimi. Uh-huh. Lugn. Hakimi högerback. Aj. Mm-hmm. Du får inte Tchouameni eller Ousmane Dembélé. Fulkemi. Jo, det är lugnt. Det är lugnt. Tchouameni har redan fulkemi. I alla fall. Nu så har du tillräckligt kemi för att spela med. Eller? Aj. Edin Militao eller Hakimi har inte fulkemi. Två är väl tillräckligt? Ja, säkert. Okej, okay. Eller Koundé, du kan köra Koundé istället för Eder. Ajst, voila. Bang, bang. Ligue 1, tränare. Bang. Varsågod, där hjälpte jag dig med ditt lag. Men du har inte... Varför har du kvar Bruno? Ut med han. Han är bäst. Okej, okay, du kan typ... Maguire, han räcker, eller hur? Perfekt, tack så mycket för idag, vi hörs. Tack. United is shit, trash. Okay. Ut. Tjena, jag behöver hjälp med lag, pappa. Okej. Okay. Vad händer med min son? Vilket lag behöver du hjälp med? Arsenal, för de är sämst. Bror, du är min farsa om någon! Holy shit. Bror, hur gammal är du? 17. Varför alla så mörkrust? All right, du kan skämdela din... Säg inte att du också är United-fan. Jo, det är jag. Fucking gone! Vad tycker du? Forlan och... Oh. Bror, gå ut från min Discord. Lämna min Discord. Vad är det? 380k? Han köpte... Kolla på dem. Alltså, hur mycket köpte du Forlan för? All right. Vad tycker du? Jag tycker det här laget är väldigt, väldigt bra lag. Det är vad jag tycker. Kan du säga till alla dina jävla United-supporter och vänner att sluta spamma i min chatt 3-1? Fortsätt. 3-1, 3-1. Vi ligger fortfarande detta. Vad tycker vi om namnet då? Woof Rami. Jag tycker det är bra lag. Och jag tycker det finns inte så mycket mer att göra, om vi ska vara helt ärliga här. Radera klubben, tror jag. Radera klubben? Ja. Kör på. Okej. Du kan ge mig lite coins innan. Jag har inga, jag är fattig alltså. Kan ju sälja alla ditt lag liksom. Ge mig ditt konto kanske. Nej. Alright. I alla fall, skämt sig då. Ditt lag är helt sjukt. Jag har inget mer att säga faktiskt. Det finns legit ingenting jag kan säga om det här laget. Ja, det var trevligt att snacka med dig.
Ja, nej. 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 Puss, puss. Det är samma, puss och kram. Fucking United fans, ni är weird. Inte ens Mendy får kemi. Inte ens Mendy får kemi! Chatten, ser ni? Ni förstörde hans lag. Jag ber om ursäkt om min chatt. De kan inte så mycket om FIFA. Dario. Jag måste ta ut Jordi Alba och sen ta in en annan som länkar till Mendy och är fransk. Vad tycker du om Mendy? Mendy, han är fett bra. Okej, du vill ha kvar honom alltså. Han räddar allting. Okej. Helt ärligt, bro. Jag skulle säga hellre att spela med Benny Yedder med en kemi än Zaha. Vad tycker du? Vill du se hans stats? Zahas stats? Nej. Benny Yedders. Okej. Okay. Fyra gjorda mål på 24 spelare. Som en sub. Han har bara en dålig period just nu. Men kolla Zaha, han har bättre. Zaha är bättre. 27 mål, 75 spelade matcher, jag vet inte hur många assist. Vart spelade Zaha in game? Center forward, men sen i halftime, jag tar ut han direkt. Det är därför han har inte många mål, egentligen. Okej. Nej, men det är bra. Du är liten, du vet. Du lär dig spela, du blir bättre och bättre för varje dag. Förstår jag menar? Det är ändå bra, det är ändå lugnt. Exakt. Ja, men jag hade försökt få in Ben Yedder. Det var trevligt att snacka med dig, bror. Och jag gillar ditt lag med Ben Yedder. Det är ändå bra att du har Ben Yedder. Zakaria är ett tips att han är ganska bra faktiskt. Jag gillar honom. Kevin, what's up? Okej, så hur gammal är du? Vart kommer du ifrån? Jag är 17 från Jönköping. Jönköping, okej. Låt oss se det här laget. Trent! Han är goat ju. Det såg vi igår. Ja, Matip, vänta, vad är det? Är du Liverpool fan? 100%. Vi vinner inte ligan, vi vinner Champions League istället. Ja, men hur kändes det att förlora mot Premier Leagues bästa lag? Alltså, domaren var ju på rätt sida om man säger så. Han var på eran sida, ja, jag håller med. Vänta, är du på NewGen? NewGen, okej, så James har jag hört är bra för att han är så här lengthy och sånt. Åsikter om James? Alltså, IRL så är han skit, men han kanske är bra på FIFA. Okej, så min enda tips hade jag sagt din högerback, för ditt lag ser jävligt bra ut alltså. Varför är era lag bättre än mitt? Damn! Gillar du hockey? Hockey. Jag har gått på hockey. Okej, så hur kan du, medan du håller på skämdelar här, kan du bara förklara, hur ser du pucken på plan? Jag har försökt kolla på hockey typ en eller två gånger på så här tv och sånt, men jag har aldrig sett pucken. Jag ser inte pucken. Jag gör inte det. Gör du inte det? Nej, jag kollar bara resultat. Ja, men när du spelar då, kollar du också resultatet bara? Jag spelar. Nej, jag var sämst. Hej, jag respekterar att du erkänner det här. Okej, jag respekterar sanningen här. Det funkar inte. London is blue. Absolut. No. Det här är sista laget. Ni som kollar på YouTube, om ni vill se del 2 på det här, lämna jättegärna en like och få se ifall det händer mer. Yo, mister, ta in mig. Jag tog in dig. Vad händer? Real Madrid-fan. Hala Madrid. Ja, hallå. Hala Madrid. Ja, klart. Sui. Aj, Timor, du bror. Ja, det är bra alltså. Det är bra. Hur gammal är du? 17. Nej, 16. Jag fyller 17 snart. The fuck är det här? Oj, det var visst fel här. Oj, fel igen. Ursäkta mig. Ingen fara, bror. Ta din tid. Ja, här är laget. Vänta. Real Madrid. Barcelona är klär. Barcelona kommer vinna i klassiker nästa helg, bitch. Fuck you. Nej, men det spelar fan ingen roll. Okej, det spelar ingen roll. Det är sant. I alla fall. Nej, ja, vad tycker du? Tänk att det är Olgen också. Vänta, var kommer du ifrån? Göteborg typ. Där har du i alla fall något som är bra med dig. All right, vi tar det. Vadå, du är på Arsenal, det är ingenting bra då alltså. Men vad tycker du? Varför har alla bättre lag än mig för? Jag gillar ditt lag. Jag hade sagt, skaffa han där Objective Gosens vänsterback kanske istället för Spinazzola. För jag gillar ditt Spinazzola. Objektiv, jag kommer aldrig spela Objektiv. Okej, förlåt. Damn, sorry. Damn. Sorry, men jag... Respekterar dig. Så mycket gillar jag faktiskt inte. Jag förstår dig, bro. Jag förstår dig. Det är Mick, hallå? Yo, Ibu! Han har Konat som profilbild. Yo, Liverpool-fan! Tja, kingen! Tjenare! Tja, kingen! Tjena, kingen! Varför drog du in mig? Va? Varför drog du in mig? Var det något speciellt? Nej, jag ville bara... Du vet. Dansa med dig, eller typ... Ja, du ville prata om... Jag drog in mig för jag var Liverpool-fan. Och du är på VAR-signal. VAR... Bro, jag vill se ditt... Kan du visa ditt lag? Ja. Men jag kollar Champions League. Ah, fuck! Ah, du. Äntligen någon som visar sitt lag. Du, varför har alla bättre lag än mig? Det finns ingen människa som visar sitt lag där jag kan hjälpa dem. Det är ni som borde hjälpa mig. Okej. Ja, jag tror fan det. De här lagen, det finns inga upgrades att göra alltså. Jo, det finns en upgrade jag kan se i det här laget. Eder Militao in mot Koundé, vad tycker du om det? Eller Saliba? Så. Är du Arsenal-fan? Ja, fan.
Yes, let's go! Hampus, därför du är goat här inne. Let's go. Hur gammal är du, by the way? 06. Jag är 16. Nej, seriöst, hur gammal är du? Jag är 06 då. Alright. Låt så vara som min farsa typ eller någonting. Du har legit mörkare som min farsa. Så pass. Tror mig eller inte, men det stämmer. Du har galet lag, jag önskar jag hade det här laget. Det här laget är sjukt. Oh shit, 1,6. Bror, har du packat? Vad är det sjukaste du har packat i år? Van Dijk eller Le Mans. Oh, okej. Okay. Alright, vad brukar du få i Weekly League? Typ mellan 16 och 18. Damn. Ja, det var trevligt att snacka med dig. Jag kan inte hjälpa dig. Jag vet inte vad jag säger. Jag hade sagt typ Eden Militao. Det är mitt enda tips just nu. Jag har hört att Eden Militao är en av de bästa mittbackarna på spelet. Ja, fast jag kunde untradeable. Det är därför jag inte... Ja, jag menar istället för, vad heter han, Saliba annars? Om var han är untradeable. Aha, eller tradeable. Ja, han är kung för fan. Ja, okej, det är sant. Men om du vill så här, testa nytt. Jag vet inte, ja. Kanske bara testa. Jag har inte hjälpt en enda människa med sitt lag.